Hej, jag har en liten fråga angående Coldplay-konserten i eftermiddag. Har du en minut över? Jo, det är så här. Ja, det är en liten speciell förfrågan, men jag och min kompis, vi gör en litet experiment här där vi reser från Sveriges sydligaste till nordligaste punkt utan att använda några pengar. Och nu hamnade vi i Göteborg igår och jag tänkte bara höra om du tror att det finns något vi skulle kunna hjälpa till med på konserten för att få se våra idoler live ikväll. Gör det. Uppfölj nu direkt och så får vi se vad som händer. Så är det nog mycket större chans att de kollar in vem vi är och kanske då ser att vi är ju legit. Så jag gör väl det. Fortsätt din följer. Ja. Då lämnar vi Lerum och Aspen Camping för att ta oss vidare och vi ska försöka ta oss in i Göteborg nu. Se om vi får någon lift. Ja. Det är Skandinavium typ. Vi kommer in mot Göteborg centrum. Ja, jättebra. Kanon. Vad heter du? Marie. Robin. Hej Marie. Här är Hugo. Min kompis. Hej, hej. Ska vi få in grejerna här. Så ja, batteriet är kort, men vi har landat i Göteborg, precis utanför Gamla Ullevi. Alltså, se vad dagen blir av. Här har vi Skandinavium. Vi befinner oss mitt i smeten. Mot det hållet då. Mot Ullevi. Mot Ullevi. Och Coldplay. Och Coldplay. Vad fan gör det här nu? Jag ska inte ha för stora förhoppningar, men man måste ju alltid sikta högt. Man måste drömma. Hur länge har ni varit här då? 6-tiden. Vad får er att vilja köa så här länge för Coldplay? Det är värt att kunna få en bra plats. Nej, ni ska vara kvar där. Vilken plats vill ni ha då? Scenen. Vid scenen? Vid den lilla scenen. Den lilla scenen? Vid den lilla runda scenen. Är den lite längre ut eller? Precis, Den lilla precis. golden circle där, va? Där brukar de stå ibland och köra några låtar. Hela bandet. Typ Everglow eller? Ja, och The Scientist och Magic. Sen är de himla bra liveband också. De har liksom, det är känsla och det är liksom atmosfär. Och Hur viktig är Chris Martin? han är ju en stor del, det är han ju. Det måste man säga. Så tycker jag att så blir det ofta i de flesta band tycker jag. Ja, man får fördriva tiden i kön liksom. Man äter. Det är det man gör. Kompis Frida här som jobbar i merchen och kanske kan hitta någon kontakt för oss, men tills dess så får vi försöka själva på egen hand. Kan du bara vinka Frida? Där har vi Frida. Inte några pengar och inga biljetter, men vi kommer in ikväll. Hur kan vi göra det? Det finns inget sätt vi kan hjälpa till med någonting eller? Nej. Nej. Så för gå upp till, gå runt och så ligger där en vit villa. Upp till vita villa. Där kan ni fråga, där är cheferna. Jag tänkte så att du skulle... Där bor en rik kille. Nej. Så det tror du är något... Det är er enda chans. Du klurar nu. Vi har ju de kvar som kan ha hand om personal. De är på lunch just nu. Och väntat här på svar om vi kan komma in på något sätt här ikväll. Först var det ett braknej. Brakning, ja. Nej, men det var det. går. Och sen så kom man på att det kanske behövs hjälp på Humpen. De skulle höra av sig till oss och vi väntade med spänning på att se vad som kommer ske.
mjölk. Och se vad det smakar. Finns det någonting som man skulle kunna få, alltså någonting som skulle kunna få liksom en smakprov eller någon måltid eller vad som helst? Det tror jag inte skulle vara något problem. Nej. Jag trodde att vi hade en kändis på gång här, Felix Herngren. Men det var Erik från Norge, va? Björn från Norge. Här har vi en liten... Det kommer vara en helt fantastisk Coldplay-spelning ikväll tror jag på Ullevi. Som vi har försökt ta oss in på hela dagen, men det var lite sent ut i tid och det var inte riktigt... låg inte liksom i vårt öde tydligen. Så att vi jobbar vidare. Men när vi trodde att det var lite i vårt öde så var det kanske inte det. Nej, det var ju det. Vi kämpar på vidare och jobbar oss norröver. Robin, nice. Martin. Ja, Robin. Nice to meet you. You're the first two hitchhikers that we meet on a trip. We've been hitchhiking for a week now. From where? From the southest point of Sweden. We came from where are we going now? Yeah. Well, were you going to Malmö or? No, we're going. I'm going to Barcelona. He's going to Germany. Wow, that's just with hitchhiking. Yeah, that's our way. Did you start now or where did you start? Yesterday. Yeah. From Stockholm. Yeah, from Stockholm. 500 kilometers. So we have no money. You have no money now. No. That's great. It makes it more fun in Finland. Yeah. So you have food with you and everything. No, we kind of ask people to share or go to restaurants and ask if they want. Actually, we have some food if you want, guys. If you want to give us it. If you need it. Nuts? Mainly nuts, like Just got some cashews from fellow hitchhikers that got money. Because we got shit. We got shit. So thank you very much. That's highly appreciated. Yeah. But I was thinking we maybe just blow your... Because they might think that we're so many people, so they never stop. Yeah. We're gonna stay 2 more minutes and then fuck off. Yeah. Vi gick ju upp till motorvägen, men där fanns inte alls bra ställen för bilister då att stanna till. Och sen gick det rätt trögt också. Det var inte så många som stannade liksom. Så att vi ska nu byta ställe till en bensinmack där man kan fråga lite folk istället och skapa lite kontakt liksom. De är ju sugna, kolla. Ni är sugna. Var ska ni? På Coldplay. Fan! Alla ska till Coldplay ikväll. Hur ska vi komma från Göteborg när alla ska dit? Och vi är folkmassorna på Ullevi. Alla vill in, vi vill härifrån. Vi har hittat skjuts, vi ska ha några kilometer fram. Alexander erbjöd sig att skjutsa oss till Stigcenter som ska vara lite bättre ställe. Det blir liftar förut. Ja, det var ju kul. Ja. Och det har varit goda erfarenheter eller? Inte den gången. Nej. Men du testar igen? Ja, jag såg Rumänien en gång för 1900 eller typ 2009. Jaha. Det kostar en dator och en plånbok. Nej. Jo, jag vet inte. Shit happens. Ja, det är jävligt säkert. Det finns ju vägpirater och sådana grejer. Nej. Pirater ska överlappa på det aldrig på nu, så det ser ut som det ut. Nej, precis. Jag gillar ditt tankesätt där. Solen håller på att gå ner. Och jag förflyttas oss i alla fall till Stigcenter. Och vi hoppas att kunna få skjuts här nu längs E6an norröver. Vi får se hur det går, men jag tror att det är ett bättre utgångsläge än att stå vid Ullevi i alla fall. Nej, det blir lite tungt här. Det är inte någon som har stannat på väldigt länge och det är inte så jättemycket bilar heller. Så att... Det börjar bli kallt också första gången på resan tycker jag. Solen går ner, jag vet inte vad klockan är nu. Det är nog en 9:30 tror jag. Jag ska börja gå ner och fråga på McDonald's och så. Ja, och kanske framförallt värma oss och ta på oss för underställ, för det är så pass blåsigt så att det... De blir sjuka. Dra på sig förkylning snart. Det börjar bli sent, klockan är snart 10. Och jag vet inte riktigt vad vi ska hitta på.
Nej, vi får Det se. känns som att när det blir mörkare så vill heller inte folk plocka upp. Nej. Vi är ju totalt i alla fall på ett McDonald's här som har öppet, vad vi tror, 24/7. Så att här kan vi kanske vara i värsta fall under natten. Det blir varmt och skönt. Ja, så får vi väl se. Men det känns lite tungt just nu faktiskt. Mm. Men nu är det bara att köra på liksom. Fått en annan tjej som faktiskt stannat här och som ska till Kungen. Vi får se. Tjenare! Hej! Robin heter jag. Men det gick lite trögt idag. Ja, men vart vill ni gå av? Vill ni vara vid E6 eller? Vad tror du om möjligheter att komma vidare härifrån? Det är ju svårt att stanna här. Ja, 45 kanske lättare. ja, det är möjligt. Fast den... Du ska svänga av här eller? Ja, jag brukar ta nästa, men vill ni gå av med typ Eriksdal eller något så kan jag svänga in. Vad säger du? Ja. Skulle du kunna tänka dig att låna ut din lägenhet en natt? Är det 2 killar som håller på att göra en resa genom Sverige? De filmar och grejer. Jag råkar ju plocka upp dem. Nej, men vi har suttit och tjötat här nu. Jag tycker de verkar pålitliga. De vill ha sovsäckar och hela köret. Det vet väl inte jag heller, men vad har du som de kan ta? Hur vill du göra? Får jag prata med henne? Ja, det var en av oss som vill prata här. Går det bra eller? Ja. Ja, här kommer han. Vad heter hon? Lena. Hejsan Lena! Hej, hur är det med dig? Det är så här att vi gör ju en resa då från Sveriges sydligaste till nordligaste punkt. Det hade varit jättesnällt om vi hade fått sova en natt hos dig. Men då kommer vi bort och hämta nycklarna. Tack så jättemycket Lena. Då ses vi snart. Hej hej. Det här kommer jag få höra till döddagen nu. Kommer du ihåg den gången när du släppte in dem? Men var man Lena skeptisk som få. Ja. Konstiga idéer. Men vi tycker det är väldigt intressant att det inte blev ett tvärnej direkt. Nej. Det var ju ändå jag. Det äldsta barn. Det var så du blev praktikbarn. Det kan man få. Jag trodde att du skulle släppa förbi mig. Ja, jag blev nästan lite överraskad här. Oj, en tjej, liksom, ensam tjej stannar och vill plocka upp något. Men det är man inte lite på henne. Nej. Ja, vi tackar för förtroendet. Vi ska inte svika det. Men fantastiskt att saker till slut löser sig. Jag hade ju alltid det, vad ska man säga, förhoppning. Det måste ju komma någon skön lirare snart. Mm. Och det gjorde det ju. Ja. Så att, får se hur vi kommer bo i natt. Ja. Snart får vi se. Att jag hade glömt den här kastrullen framme. Men jag tänkte eftersom ni ska börja käka ur container och grejer så får ni börja. Ja, det är klart. Vi är inte så kräsna, vi är inte så kräsmagare. Så där, då är vi ju faktiskt hemma hos mamma Lena. Mamma Lena. Då smakar den bättre än vanlig. Det smakar, ja, absolut. Om man tänker på hur vi stod och frös för typ en timme sedan. Längs med en motorväg. Så är det här ju helt fantastiskt. Dagvloggen. Vi sitter nu i Kungen. Efter en liten berg- och dalbana idag.
Eller vi har ju slutat tro på slumpen. I alla fall jag. Jo, men det är med på det spåret att allting som ska ske eller hända, det händer och det finns en större lärdom i det mesta, tror jag. Och du spann verkligen vidare på det, att vi är här för att vi ska komma in ikväll. Ja, jag var jävligt taggad. Det var det. Det var svårare än vad vi tänkte oss. Så, jag antar att vi inte hade den där sista slutklämsflyten. Kul grej, och det var kul när vi så liftade från Ullevi där, att vi alla var på väg mot till Ullevi och vi stod där och liftade därifrån. Och det blev kallt och det blev lite mörkt och det blev lite sent. Och vi började bli lite, eller i alla fall jag, lite ängslig liksom, att fan, vi kanske inte får någon skjuts ikväll. Och man var kall och det blåste rätt mycket, så att tanken på att sätta upp ett tält och hoppa in i det någonstans på den här industriområdet var inte jättelockande. Nej, så vi satt där på Donken en liten stund och där var det inte så många, det var ju folk som mer vanligt folk som kanske inte, det var ju mer folk även driven mer där tror jag som är på väg. Så att så vi satt där och du sa bara men nej, vi tar varan på sista dagsljuset och så kör vi någon timme till eller någonting. Men då ringde hon i morsan och jag fick till och med snacka med henne bara för att jag tänker väl att också av att höra lite av en röst gör att man på något sätt får en kontakt. Ja, precis. Så då det slutade med att hon sa kom och hämta nyckeln då, till hennes lägenhet som hon inte bor i just nu. Så vi fick nyckeln, de litade på oss. Och här är vi nu. Och jag är jävligt trött och det är sent. Det är typ 12:30 nu på natten. Men jag är jävligt tacksam ja. Men det är ingen så här idé att liksom bli arg eller gnälla liksom på varandra. Eller, alltså, det finns ingen... Vi sitter i samma båt. Ja, så att det är ju liksom skjuta sig själv i foten. Ja. Så att vi vet ju själva vad det är för premisser som gäller. Och det är därför vi gör det här ihop tror jag. Vi är beredda på det. Annars har vi inte gjort det här. Men det löser sig ju till slut. Och det gör ju det på något sätt, alltid. Jag tror vi avrundar det jävla långt. Ja. Vi ses imorgon.